Okej. Sen första dagen jag klev in här i villan som första bombnedslaget och alla killar och även alla tjejer stod uppradade, så var det en kille som fångade mitt intresse ganska så direkt. Sen den dagen har det bara varit han och jag, och vår relation och våra känslor har bara blivit starkare och starkare. Och just nu så kan inte jag se mig själv utan honom. Så den jag kille jag väljer att bli tillsammans med är Ant. Nästa tjej att välja är Sofia. När jag klev in här i villan var jag väldigt nervös över att jag inte skulle våga öppna upp mig för någon. Men det visade sig att med rätt person så var det hur lätt som helst. Det är ju för mig ofattbart vilka känslor man kan få fort här inne och hur fort det egentligen har gått. Och jag ser fram emot att bilda par med den här personen. Personen jag väljer att bli tillsammans med är Simon. Nästa att välja är Therese. Det är lite jobbigt att försöka samla sina tankar och sätta ord på vad man känner ibland. Men det är en enda person här inne som jag känner att jag känner någonting extra för. Och huruvida vi är rätt för varandra eller inte, det vet ingen. Men det enda jag vet är att när vi är ensamma så känns det rätt. Så den jag väljer att bli tillsammans med ikväll är... So tell me now, because I just have to know. Elias. Nästa att välja sin kille är Lisa. För 40 dagar sedan så klev en kille in i villan som vände hela min värld upp och ner. Han fick mig på fall, nästan på direkten. Och sedan dess så har vi bara lagt så mycket tid och energi på oss och lyckats skapa en så himla kärleksfull relation. Och han bara får mig må så himla bra varje dag. Och det är nästan så jag måste nypa mig själv i armen för att se om det är sant. Om han verkligen är där på morgonen när jag vaknar. Vilket han är, tur det. Och han har verkligen visat mig vad äkta kärlek är. Och hur mycket han gillar mig. Och både på sättet han pratar med mig och hur han för sig med mig. Men så mycket kärlek som den här killen har gett mig under alla dessa 40 dagar, det är mer än vad jag någonsin har fått. Och jag kommer göra allt för honom. Jag kommer ge han all min kärlek, hur jobbigt och sårbart det än är. Men han är värd allt. Och han betyder verkligen så sjukt mycket. Men jag är så tacksam att jag har hittat honom här och att jag sökte in 03 en trött vardag. För annars hade jag aldrig träffat honom. Men han är det bästa som hänt mig. Så den killen jag väljer att bli tillsammans med ikväll är Jimmy.
nästa tjej, Andrea. Så killen kommer väl ikväll. Är en person som är väldigt lik mig. Vi kommer väldigt bra överens. Han är väldigt snäll och rolig. Så den jag vill bli tillsammans med ikväll är Joffe. Nästa på tur, Jonna. Den jag kommer att välja ikväll är en kille som jag har haft ögonen på ända sedan jag klev in i villan. Han är en jättefin människa och har många bra egenskaper som jag söker hos en kille. Och jag vill verkligen lära känna honom mer och se vad vår relation kan leda till. Så den jag vill bli tillsammans med ikväll är... Patrik. Sista tjej att välja vem hon vill bli tillsammans med är Evelina. Och det är Jocke och Adam som är kvar. Personen som jag kommer välja ikväll är någon som jag tycker alla borde ha i sitt liv. Han har så mycket bra energi att det smittar av sig och jag blir verkligen väldigt glad av honom. Han har många fina egenskaper och det är svårt att välja ut de bästa. Men han är rolig, han är mogen och han är omtänksam. På vilket sätt jag kommer ha honom i mitt liv vet jag inte än, men jag vill verkligen ta reda på hur. Så den killen jag kommer välja att bli tillsammans med ikväll är... Den jag väljer att bli tillsammans med är Adam. Yes, då gick man inte hela vägen in i mål. Men jag kan med glädje säga att jag har lärt känna väldigt fina människor ändå här på så kort tid. Så jag kommer sakna er allihopa faktiskt. Så ta väl hand om er så kanske vi ses på utsidan. Så tack så mycket alla fall. Då är det alltså Jocke som dumpas ikväll. Tack för tiden vi fick med dig Jocke och lycka till.